Almost, I don't think I'm going to use it. Ingen ny tillväxtplan. Där har de gått femman. S. B7 L flyg. B7 L Men som helst är flygbusstrafik här i Umeå. B9 S. B7 är den, menar jag. Det är B9S. Nej, det var ingen B9S. B5 är spännande sidan. Det är inte så där. Kom med tröden. B. Huvud. Huvud på linje. What the f... mot universitetet. Märkning, vad är det? Märkning I heter den i tidtabellen. Det var någon som skulle någonstans. Men jag förstår ingenting av det. Jag ska försöka gå till slutet när jag sen. Här någonstans längre fram brukade tvåan svänga av förut. När det gick mot järnvägstorget. Om det inte var järnvägstorget utan det var en halvplats på... Magasin. Ja. Vi såg en halvplats. Nu är det där med stressbanalen. Det var kopparhuset. Det finns ingen hit. Eller jag vet inte. Men postbil. Postlastbil. Hej! Gud vad långt du får vänta här. Det är ju rusning just nu, så därför får man vänta så här länge. Men så ska det inte vara. Det här kortet. Taget från en framsida på en på förra
Oh, okay, the bed then. Trying to see. That's wrong. That's cool. Kärnan är så här. Jag åker den här in i en vecka nu. Ja. Det får ju en. That's it. Sorry.